Hej och välkomna tillbaka till Låt om oss spela Fallout med mig Andreas ifrån Öppet husgruppen. Det här ser slafsigt ut. Jag undrar vad det här är. Aj! Aj! Jag har tagit massa skada. Lika bra hela upp här innan det börjar hända och göra otäckheter. Oops. Hej. Där. Oj. Vad är det här? Det här ser inte bra ut. Hej. So what shall it be? Do you join the Unity or do you die here? Join. Die. Join. Die. Okej. Det här är antagligen The Master. En rätt otrevlig muterad någonting. Det är ett öga som blinkar. Det där är någon monitor av något slag. Okej. Om du kan bevisa för mig att din Unity är den bästa vägen för mänskligheten, kan jag hjälpa dig? I don't have to prove anything to you. Jag kan inte representera den bästa framtiden om inte du kan bevisa det för mig. Vi provar det. Very demanding for one in your tenuous position. But I can respect your needs. Okej. Okay. The Unity will bring about the master race. Master. Master! One able to survive, or even thrive, in the wasteland. As long as there are differences, we will tear ourselves apart, fighting each other. We need one race. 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 One goal. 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 One people to move forward to our destiny. Destiny. Och den rasen är alltså mutanter. Of course. Mutants are best equipped to deal with the world today. Who else? The ghouls? Please. Normals? They brought nuclear death to us all. This will be the age of mutants. Mutants. Mhm. Och du kommer ändra om alla andra till mutanter också, förstår jag? All that resist? Yes. And all those that are required for the Unity as well. The remainder will be allowed to live out their days, but under Unity control and protection. But none shall breed, for they will be the last of their race. Okej, men du har problem med din masterplan. My only problem is you. Now, will you work for them? Unity or not? Not. Okej, hade you vi nu... You think you can destroy me? Destroy me? Hmm. Vet ni? Jag skulle vilja prova en sak egentligen. Men, asch. Här är min dag. Här är min hatt. The head, the frame, the CPU. Something, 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 something. We don't know what it is. CPU. Oj, oj, här kommer det folk också. Jesus. Det är två hitpoints. Kan vi titta på dem? Severely wounded. Okej. Nej, jag kan inte använda den. Stå still då. Hoppningsvis så kommer jag inte ta alls för mycket skor. Den här gången måste jag använda lite sådana stimpacks. Rätt många faktiskt. Kanske en super stimpack i slutet. Vi får se. Hej och hå. En stycken sån.
frame, undrar om den gör skillnad. Ah, 20 hitpoints. Helt fel. Nej, jag gjorde fel! Ah, jag skulle inte laddat om. Ah, ja, stått samma. Vi försöker ta det här. Kommer det fler här borta? Nej, det verkar inte som. Det kom bara den. The Head? Jag tror inte den om vi tar det. Lös CPU tror jag är bäst. 44 hitpoints. 18 hitpoints bara. Almost dead. Vi kanske klarar det här. Vi kanske klarar det här. Ja, det kommer några fler där. Oh, aj, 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 aj. Tror jag gör så här. Puh. Det blir bara så. Du. CPU. Master critical hit på CPU för 69 hit. Men det verkar mindre skada än vad det borde ha gjort. Okej. Han har nog Gatling laser istället. Eller en Gatling. Ah, perfekt! Du träffar honom istället. Mycket, mycket, mycket bättre. Nu. Kom igen. Där ja! Perfekt! Wee! The groin, the eyes. Nej, inte trevligt! Aj! Aj! Nej! Sluta! Runt hörnet. Skjut dig. Du får absolut inte chansa på det. Det gick bra. Jesus. Det här är perfekt. Kom till mig istället. Mm. 27 hitpoints kvar. En sån nu. Nu chansar vi på att använda en sån. Perfekt. Åh, Jesus. Det här är tufft alltså. Hej! Nu hoppas jag att det här kommer att gå bra. Lite tur. Det är precis vad vi behöver. Fanns något mer? En level! Oh, time left! Wee! Det är någonting som håller på att sprängas här, jag ser det. Oj, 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 oj. Spring! Ut! 218 sekunder. Ah, vi kommer klara det här. Inga som helst problem. Vi har rensat allting i vår väg. Så att det borde gå bra. Första level. Ut, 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 ut. Hjälp. 193 sekunder. Okej, han verkar ha satt igång någon typ av självförstörelse här. Spring! Upp, upp, upp. Skynda, skynda. Ut härifrån. Nu! Get the heck out of here! Där! Spring, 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 spring! Upp!
The death of the Master was the first major step towards ending his mad dream of conquest and enforced peace. But it is the destruction of the Vats that neutralizes the mutant threat. Without the ability to create more mutants and enforce their harsh brand of justice, the mutant armies flee to the east, beyond the No Man's Land. The mutant attack on Necropolis spares none of its ghoulish inhabitants. After the mutant armies advance, they leave a truly dead city behind them. The mutant armies, led into battle by the fierce super mutants, destroy the followers of the apocalypse. Barely human carrion feeders pick over the followers' remains. In Shady Sands, Tandy helps her father Aradesh bring a new community and new life out of the broken remains of the world. They are responsible for the new California Republic, whose ideals spread across the land. Killian Darkwater takes firm control of Junktown, drives out the last of Gizmo's kind, and then enforces his own brand of frontier justice. MacGyver! Life is fair and safe under his law. The Brotherhood of Steel helps the other human outposts drive the mutant armies away with minimal loss of life on both sides of the conflict. The advanced technology of the Brotherhood is slowly reintroduced into New California with little disruption or chaos. The Brotherhood wisely remains out of the power structure and becomes a major research and development house. Thanks to your persistence, the Raiders are destroyed as an effective fighting force and disband. None of the Raider survivors are ever heard from again. Your involvement with the various places and people of the Wasteland is well documented by future historians. Only a single question remained unanswered. What happened to you? You've done it. That's wonderful, amazing. I'm so proud of what you've accomplished, what you've endured. There's no way the people of the Vault can ever thank you enough for what you've done. You've saved all our lives. Who knows? Maybe even saved the human race. Imps. That makes the rest of this even harder. Everyone will want to talk to you. Every youngster will look up to you and want to emulate you. And then what? They'll want to leave. What happens to the Vault if we lose the best of a generation? What if we are the only safe place in the world? You just gave us back all these lives. I can't take the chance of losing them. I've made a lot of tough decisions since I took this position, but none of them harder than this one. You saved us, but you'll kill us. I'm sorry. You're a hero, and you have to leave. Okej, vi räddar världen och tacken vi får det att vi blir utslängda från valvet. Vi kommer hem till absolut ingenting. Men Ki, hon har säkert helt andra planer. Hon har kompisar kvar nere i The Brotherhood. De tror jag hon kommer att söka upp. Och hon kommer att ge sig av. Kanske norrut. För att börja ett nytt liv någon helt annanstans. Vi får se. Hint, hint. Det är kanske storyn i Fallout 2. Sådär, det här var Fallout. Ett 70 helsikes härligt spel från länge sedan.
Vad kan man säga? Det jag funderade på att göra innan, när jag precis mötte The Master, var att ni kommer ihåg att jag var väldigt noga med att få reda på att mutanterna inte kan föröka sig. Det fick vi reda på nere i The Brotherhood of Steel. Men jag tror det är så att vi hade behövt vara lite smartare, haft högre intelligence, så hade vi kunnat påpeka det för The Master och kunnat berätta det. Jag tror också egentligen att jag hade behövt ha kommer jag på senare, den holodisken som innehåller information om det. Vilket fall som helst, vi besegrade The Master, vi besegrade hela mutantarmén. Som ni såg så gick det inte så bra för riktigt alla. Och det kan bero lite på olika saker man gör i spelet. Till exempel så hade vi lyckats komma till Necropolis innan supermutanterna hade ihjäl alla ghouls där. Så hade vi fått en bättre slut på det. Och det går att få, jag tror det går att få lite bättre slut för The Followers också. Jag är inte riktigt säker, men det kanske går. Kolla in ute på YouTube, det finns säkert någonstans där man förklarar och beskriver hur man gör för att få precis absolut bästa slutet. Och det finns säkert också inspelat någonstans bästa slutet, så man kan se hur alla slutscener ser ut. Ja, det här var Fallout. Ett spel som jag ibland önskar att de gjorde likadant som man har gjort med Baldur's Gate. Att man har tagit upp det och gjort en enhanced edition av det här spelet. Man kunde ha slagit ihop både ettan och tvåan och gjort en enda skitfet, jätterolig nyproduktion till hela det här spelet. För det är fantastiskt bra faktiskt. Jag gillar det skarpt. Jag har spelat igenom det med den här karaktären, Key, som från början var lite för klen. Men ändå tog sig på slutet och tycker jag också visar vilket härligt spel det här är, för man kan spela i princip vad som helst. I vissa lägen så blir saker och ting svårare, men det går om man bara är lite envis. Att spela det här spelet som supersmart är också lika roligt som att spela det här spelet som en brutal vapenfanatiker. Det finns massor av roliga saker att göra när du är just smart. Som till exempel så kan du nere i The Glow få ut just informationen om, har jag för mig, om supermutanterna och de bitarna. Det kan vara värt det att spela det på det sättet. Fallout 2 är också ett väldigt bra spel. Vi får se om jag spelar igenom det mot slutet. Ja, jag kanske gör det. Jag får se. Mot slutet, säger jag. Menar om efter det här. Jag har en annan fundering på att spela ett annat spel som är betydligt längre än det här. Och nu ringer telefonen igen.
Herre min ge, den här kvällen har varit helt fantastisk. Hur många folk som helst har ringt mig. Det brukar jag normalt inte sett hända. Fantastiska röstinsatser här. Richard Dean Anderson till exempel. Jim Cummings som är en återkommande röstskådespelare. Och naturligtvis Ron Perlman som berättaren. Och Butch Harris. Helt underbart. Så kul spel här. Ja, vi får se som sagt. Jag tänkte bara låta det här snurra på. Helt enkelt. Full credits. Fundera lite på vad vi ska spela senare. Jag väljer faktiskt mellan två olika spel kan jag säga. Jag väljer med att spela Fallout 2. Vilket blir väldigt mycket. Vilket är troligt kan jag säga. Och sen, förlåt, jag blir helt så här. Additional voice work by Max the Dog. Max, du gjorde ett jädra bra jobb. Hoppas du fick många köttben för det. Eller faktiskt spela just Baldur's Gate Enhanced Edition. Vi får se vad det blir. Jag kommer att spela igenom Fallout 2 i alla fall vid något tillfälle. Just because. För att det är också ett väldigt roligt spel. Och just det spelet som jag var det första spelet som introducerade mig till Fallout-universet. Som sagt, det här misstänker jag är det vad de har spelat när de har slappnat av. Oj, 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 oj. Simpsons, X-Files, Cena. Last minute talking dog for finding the Dan bug. And that's it. There are no more credits. Stop looking. Fallout was brought to you by Interplay Productions, Team Fallout, and the letter Q. Have a nice day. Ja, vi stannar väl naturligtvis och ser om det kommer något mer, eller hur? Va? Är det verkligen slut här? Det var det. Sådär. Så, ut med er, skaffa ett liv. Vi syns nästa gång. Ha det så bra. Hej då!